Hej på er, Isak Udén här och varmt välkomna till min TikTok Q&A. Det är första gången någonsin jag gör en Q&A på TikTok, på YouTube. Så jag har lagt ut en video på TikTok där ni har fått ställa vilka frågor ni vill. Idag kommer jag svara på alla de frågorna. Jag har fått totalt 140 stycken frågor. Så det här kommer antagligen bli en lång video. Men ni som är riktigt trogna supporters, ni kommer kolla på hela och ja, lyssna på alla mina svar. Och ja, så kanske ni får höra svaret på just er fråga, för jag kommer svara på alla frågor jag fått på TikTok. Så innan vi kör igång, börja med att kommentera där nere om ni har TikTok och om ni följer mig, skriv direkt. Och så tycker vi kör igång direkt. Jag har laddat upp, jag har telefonen här. Så jag kommer börja från toppen, gå till botten, svara på så många frågor som möjligt. Så hoppas vi att ni får svar på era frågor och att TikTok har levererat riktigt bra frågor nu, så det blir en bra video. Ja, är ni redo? Då kör vi igång, då ska vi kolla här. Första frågan, vad är din favoritdricka? Och där har jag ett enkelt svar. Min favoritdricka, det är vatten. Vatten är livets dryck. Har man vatten så mår man bra. Ska vi se, jag kör nästa här. Det här är ingen fråga, men jag bor i samma område som du bor i. Och jag och min lillebror älskar dig. Så tusen tack, det betyder jättemycket. All support uppskattas så galet mycket. Ni är verkligen bäst, utan er skulle jag inte vara någonting. Och just nu så har jag väldigt mycket att göra, så därför har jag inte hunnit med att göra så jättemycket YouTube-videosar. Känner ni någon som är duktig på att redigera, eller är ni duktiga själva? Kommentera där nere, för jag letar faktiskt just nu efter någon som kan hjälpa mig att redigera mina videosar. För jag vill satsa stort och ja, försöka göra min YouTube-kanal så bra som möjligt. Och idag känner jag faktiskt att jag inte riktigt hinner med det, för det är så sjukt mycket som jag gör just nu. Men kommentera där nere om ni är grymma på att redigera, så kanske just du får jobba med mig framöver. Nästa fråga. Vilket är det coolaste tricket som du kan? Vad tycker du? Och det här är också en bra fråga. Mitt allra coolaste trick jag gjort, det är tyvärr hemligt. Jag kommer inte kunna berätta om det just nu. Men det jag kan säga är att jag kommer lägga upp en video med mina bästa trick från de senaste 3 åren nästa vecka, förhoppningsvis. Så prenumerera på kanalen och tumma upp direkt. Så kommer ni bli först med att se den här videon med mina sjukaste trick från de senaste 3 åren. Nej, det kommer bli galet. Sen har vi nästa fråga här. Har du tjej? Och jag har faktiskt en flickvän. Vi bor tillsammans. Vi har en lägenhet ihop och vi har varit ihop i, vad blir det nu? Sen 2017. Så 18, 19, 20, 21, 22. I november har vi varit ihop i 5 år. Så ja, jag har flickvän. Går vi vidare med nästa. Hur är du så bra på kickbike? Önskar att jag är lika bra som du. Jag kan säga hemligheten bakom att bli bra. Själv tycker jag personligen inte att jag har någon naturlig talang, utan det som har hjälpt mig framåt är att jag har varit envis, tränat om och om igen, aldrig gett upp. Det är det som har tagit mig dit jag är idag. Och sen framförallt har jag tyckt det varit kul, det är det allra viktigaste. Men träna stenhårt, så lovar jag att alla ni som kollar här kommer bli 1000 gånger så bra som mig. För ni har alla förutsättningar, gör bara ert bästa så kommer ni gå långt. Hur mycket har du tränat, är nästa fråga här. Och ja, i 10 år nu har jag tränat, så tiden går snabbt, läskigt snabbt. 10 år har jag hållit på med det här. När började du med kickbike? 2011 började jag. Ja, det blir nästan 11 år i år. Alltså shit, det går för snabbt. Vad var det första tricket du lärde dig? Så det första tricket jag lärde mig på kickbike, det var 180 när man hoppar och snurrar ett halvt varv. Ska vi se. Är det din tomt, din park är i? Ja, ni alla kanske inte vet, men jag har ju en helt egen inomhuspark. Och den ligger faktiskt hemma hos min mormor på hennes tomt. Så det är inte jag som äger tomten, men jag äger hela parken och allt som är i den. Då ska vi se. Hur länge har du känt Armas? PS, du är min idol. Och se, jag tror jag har känt Armas sedan 2015 kanske. Ungefär 2015-16. Jag hade en kickbike-skola då i hangaren, där vi tränade varje vecka som Armas gick på. Han var bäst i gruppen och sedan dess har han bara blivit bättre och bättre. Han är galet bra idag, en av de bästa åkarna i landet. Så riktigt, riktigt kul att få följa hans resa och känna honom. Då ska vi se. Här har vi nästa fråga. Varför kom du inte till Ekholmens skatepark i söndags? Det var invigning. Det hade varit jättekul att vara där, men tyvärr så hade jag massor annat att göra. Jag får prioritera just nu. Sommaren kör snart igång. Jag ska göra en Sverige-turné. Jag kommer åka från Lund till Luleå och besöka så många kommuner i hela landet som möjligt. Och anordna massa läger. Så det är fullt upp nu att planera allting. Så tyvärr hade jag inte möjlighet att komma. Vem är den bästa kickbike-åkaren i världen, har vi en fråga här.
Jag vet faktiskt inte vem det är just nu. Jag tror det är John Marco Gaydos. Men min personliga favoritåkare som jag tycker är bäst i världen, det är Romet Salik och Ryan Williams. Det är mina två favoriter. Har vi nästa här då? Tja, det är jag som är Svante som hade kalas hos dig i söndags. Men jag undrar vad som har hänt med Marvins ben. Inget hat, PS, sprid kärlek. Ja, för er som vill veta vad som har hänt med Marvins ben så finns det faktiskt en video här på kanalen där Marvin berättar om det. Men jag kan dra ett lite kort. Han har en skada i benen som gör att han har lite svårare att kontrollera rörelserna med benen. Vilket gör att han har lite svårt att gå och hålla balansen. Så det är lite kortfattat, ni får kolla på videon. Jag kan nog länka den här nere i beskrivningen för er som vill se den. Så får ni veta allt om Marvins skada i benen. Men nu tycker jag det är dags för en liten vitaminpaus. Har alla testat Monkids multivitamin? De är så galet goda alltså. Den nya tonårsserien också är ju supergod. Och det är det som är så läskigt med de här vitaminerna, för de är så goda som man nästan kan äta dem som godis. Men man får bara ta en om dagen. Men jag tar den nu. Och vill ni köpa sådana här kan ni använda min rabattkod Isak Monkids, så sparar ni 25%. Hur bra är inte det? Ja, nu har jag en vitamin i munnen. Men jag kommer fortsätta med frågorna ändå. Jag får suga lite på dem. Då ska vi se. Skulle du kunna komma till Sollefteå Skatepark någon gång? Jag tror faktiskt jag kommer dit i sommar under min turné. Jag håller på att spika alla stopp nu. Jag är inte helt klar än. Men jag kommer definitivt vara i närheten. Så hoppas vi ses där. Här har vi en annan bra fråga. Har du kört cross? Jag har gjort det en gång i mitt liv. När jag var typ 6 år gammal. Jag ville inte göra det. Min mamma tvingade mig. Jag satte mig på crossen. Åkte iväg. Vart rädd. Tänkte bromsa. Men drog full gas istället. Åkte rätt in i ett elstaket. Fick eltråden på halsen. Flög av crossen. Gick bra som tur var. Fick crossen över mig. Sen den dagen har jag aldrig kört cross igen. Min flickvän försökte lära mig att köra hennes cross. Men jag lyckades inte ens komma iväg. Så det brukar hon reta mig för. Jag kan inte ens starta en cross eller åka iväg på en cross. Tyvärr, jag är coolare än så är jag inte. Men jag har testat i alla fall. Men det gick inget bra. Så jag håller mig till min bil, Isak Hedin-bilen. Då ska vi se, nästa fråga. Hur många platser finns kvar på ditt sommarläger? Och för er som inte vet det så anordnar jag den här sommaren 2022 Sveriges största och bästa kickbike-läger någonsin. Jag tror det är största lägret i svensk historia. Jag har utvecklat ett helt nytt koncept. Vi kommer bo på en jättestor lägergård. Alla kommer få egna rum. Jag har köpt in massor sjuka ramper som vi kommer bygga upp på plats. Jag har en stor airbag som på Air Willyland. Den är 7x8 meter, 2 meter hög, uppblåsbar landning. Vi kommer ha en dirtbana, vi har egen strand där man kan bada. Vi kommer åka på utflykt med buss varje dag till olika skateparker, till min privata park, till Eskilstuna. Det kommer bli så galet kul. Men frågan om platser. Jag har ett läge vecka 26. Det är några som har avbokat där, så jag tror vi har 5 platser kvar där bara. Annars är det helt full. Och sen vecka 32 har jag lediga platser. Än så länge typ 10 stycken kanske. Så vill ni komma på det här lägret, anmäl er nu direkt. Skicka ett mail till 60361@hotmail.se. Så ses vi i sommar. Det här kommer bli så galet galet kul. Kör vi nästa. Hur gammal är du? Ja, ni får gissa där nere först hur gammal jag är. Men jag kan säga att jag är 21 år gammal just nu. Jag fyller 22 i oktober, 3 oktober, samma dag som Zlatan. Så ja, då blir jag 22. Ska vi se nästa fråga. Hur mycket kostar den hallen du har byggt? Ja, det här är också en bra fråga som är svår att svara på, för jag har inte räknat på allt. Men jag skulle gissa på att hela hallen är värd, eller att vi har kostat på den, eller jag har kostat på den, runt, vad kan det vara, 300 000 kanske. Det kan vara mer, kan vara mindre. Men jag säger ungefär runt 300 000. Det är galet mycket pengar. Men vi har haft så mycket kul där, så det är värt varenda krona. Nu ska vi se, hur många år har du tränat kickbike? Den har vi svarat på. Vad brukar du göra på fritiden? Det här är faktiskt en kul fråga. För oftast när ni ser mig, då kör jag kickbike. Men när jag inte kör kickbike, då... Vad gör jag då? Jo, jag brukar spendera mycket tid tillsammans med min flickvän. Sen brukar jag spendera tid tillsammans med min familj. Jag älskar att vara på landet. Och ja,
göra lite allt möjligt. Snickra, bygga, jobba i skogen. Ja, jag älskar att göra saker. Jag älskar att bara ta det lugnt, spendera tid med min sambo, åka på utflykter, göra resor. Jag gillar det mesta, men det är inget direkt intresse så jag har. Ja, sjunga gillar jag att göra. Håller på just nu faktiskt med Marvin och göra en sommarlåt som kommer komma ut i början av sommaren. Och den kommer bli så galet bra. Ni kommer se den först här på YouTube, så ja, var hypade på det. Ska vi se, jag hoppar över några frågor nu som vi redan har svarat på. Så att ingen blir ledsen. Här har vi nästa, vad är din favoritmat? Och den här är klurig, de flesta skulle väl säga McDonald's, pizza. Men jag tror faktiskt min favoritmat just nu, alltså jag älskar ju all mat, inget jag inte äter. Men favoritmaten är nog, oj, jag vet inte vad rätten heter. Men man gör typ som en, nu kommer jag inte ens ihåg hur man gör rätten. Ja, vi säger carbonara. Vi drar den så att vi blir klara så vi kommer vidare, för jag har glömt bort vad det är. Nu ska vi se, vi kör vidare här på listan. Vilket är ditt favorittrick? Jag skulle säga favorittrick är nog en flare. Det är ett skönt trick, man kan göra med mycket fart, det ser coolt ut. Det är inte jättesvårt när man har lärt sig det. Så det är nog mitt favorittrick just nu. Och sen har vi här, vad är ditt favoritdjur? Ja, favoritdjur. Jag skulle nog säga hund. Alltså en hund ger dig alltid kärlek. Vad du än gör så är du alltid älskad av en hund. Och de, ja, har oftast väldigt härlig personlighet. Så jag är nog en hundmänniska skulle jag säga. Kan du göra en video när du sladdar med fyrhjuling? Det har jag ju redan gjort. Det finns här på kanalen. Om ni kollar lite längre ner så kan ni se när vi testade åka typ pulka och snow racer och allt möjligt bakom en fyrhjuling. Så det vill ni inte missa. Vi kör vidare här. Det är många som frågar vad mitt svåraste trick är, och det kommer ni få se nästa vecka när jag lägger upp videon med alla mina sjukaste trick. Det här kommer vara sjukaste videon någonsin inom kickbike på svensk YouTube. Ni vill inte missa den. Fråga till Q&A. Vilket är ditt drömtrick att landa 2022? PS, du är min förebild. Tusen tack för det. Mitt drömtrick att landa 2022 skulle nog vara 540 flare. Jag har gjort det i skumgummipool, klarat det perfekt massa gånger. Testade en gång på Resi och fick en ordentlig knyck på nacken. Har inte vågat testa det sedan dess, men den här sommaren måste jag se till att klara det. Så det är nog mitt drömtrick 2022, 540 flare. Och by the way, shoutout till Jew Brains för ny snygg tröja. En av mina huvudsponsorer i år. Jag jobbar med Jew Brains och Monkids. Så ja, jag är riktigt tacksam för allt de gör för mig. Ska vi se, hur många kickflips kan du göra i rad? Jag kan inte göra en enda kickflip för jag är inte så jätteduktig på att skata. Men jag kan göra väldigt många tailwhips på rad om man översätter det till kickbike. Beskriv din drömkick. Och det här är också en bra grej, för jag har faktiskt gjort en helt egen kickbikebräda. Så ja, den är en del av min drömkick och den kommer jag också visa här på kanalen framöver. Så ni vet vad ni ska göra, prenumerera, för det kommer komma så mycket galet det här året. Ni vill inte missa det. Och jag hoppas att ni fortsätter kolla nu. Några av er kanske redan har swipat iväg, men jag hoppas att ni vill fortsätta och höra svaren på de här frågorna. Det här blir en riktig så här face to face video. Inga klipp, inga effekter. Bara ni och jag som sitter och pratar och har det trevligt. Så kommentera vad ni tycker om det här formatet. För det här är mycket, mycket lättare att göra. Som senaste videon jag gjorde satt jag 6 timmar att redigera. Plus ladda upp, redigera bild. Totalt kanske det tog närmare 10 timmar att göra en video. Nu spelar jag in det här och skulle kunna lägga upp det direkt. Så om ni gillar såna här face-to-face videos här, ingen klippning eller redigering, så kommer jag kunna göra videos här mycket oftare. Men vi kör vidare här. Kan du göra en skatecamp? Ja, men det skulle jag faktiskt kunna göra. Förra året körde jag ett läger som var öppet för alla extremsporter. Man kunde köra skateboard, BMX, kickbike. Så det kommer nog definitivt bli det i framtiden. För mitt mål är att alla ska kunna köra ihop, ha kul. Jag kör kickbike, men jag älskar alla extremsporter. Så jättebra idé, det kommer komma sådana läger framöver. Och sen här, gillar du att hålla på med YouTube? Ja, alltså, det är lite både och. I stunden kan jag tycka det är lite stressigt och nästan jobbigt att hålla på med YouTube, för att det tar så himla mycket tid.
Det är mycket planering. Jag har hållit på med det så länge, så jag har lite prestationsångest, för jag känner att jag vill göra nya bra saker hela tiden. Men jag har redan gjort väldigt mycket. Men det är så mycket som är bra också. Det bästa är ju att få all kärlek från er. Det betyder så mycket. Och sen så, för mig är ju YouTube lite som ett fotoalbum. Många frågar varför jag gör YouTube och så. Och jag skulle säga att det är för min egen skull, eftersom att allt jag lägger ut och allt jag gör dokumenteras ju. Och sen om vi säger i höst, då kanske jag är jättedeprimerad någon dag eller har skadat mig eller vad som helst. Och då kan man sitta och kolla tillbaks på allt man gjort och bara återuppleva alla roliga saker. Så på så sätt är YouTube, ja, men helt fantastiskt. Så ja, jag gillar att hålla på med YouTube, fast det är stressigt och jobbigt ibland också. Men det är därför jag vill anställa någon nu till sommaren som ska sköta all redigering, så kan jag pumpa ut videos här. För jag älskar att stå framför kameran, men det är just redigeringen som tar så galet mycket tid. Då ska vi se, vilken skatepark är den bästa i Sverige? Svaret är väldigt lätt där, det är ju min privata park, lätt Sveriges bästa park. Gillar du motocross? Ja, jag tycker det är riktigt häftigt att kolla på, men som sagt, jag kan inte ens starta en cross, men jag älskar att kolla på det. Vad är det bästa med kickbike? Jag skulle säga att det bästa med kickbike är att man kan träna när man vill, hur man vill, man har inga krav, man tränar på sin egen nivå. Och ja, ingen kan säga till dig vad du ska göra, du väljer helt själv och du kan ta din helt egen väg. Så ja, det är en grymt rolig sport. Vad fick dig att börja med kickbike? Jo, det var nämligen så att alla mina klasskompisar körde kickbike på rasterna. Jag tyckte det såg riktigt kul ut, jag fick testa. Jag skulle hoppa ner för en sån här hög kant, fastna på kanten, ramla, slog mig. Men sen den dagen har jag varit fast, jag har testat om och om igen och tagit mig dit jag är idag. Så det var tack vare mina klasskompisar som jag fick upp ögonen för kickbike. Ska vi se, hur gammal var du när du började köra kickbike? 11 år gammal var jag när min kickbike-karriär startade. Har du varit i Lund skatepark? Ja, det har jag varit, men det var några år sedan nu. Men jag kommer komma dit i sommar, så då ses vi kanske där. Hur mycket tjänar du från YouTube? Och det här är ju väldigt svårt att svara på, för det är ju olika perioder och så. Men jag skulle väl säga att jag kanske tjänar 2000 kronor i månaden genomsnitt på ett år. Så det är inte jättemycket, men det är ändå en liten avkastning för det man lägger ner. Så det känns ju kul att få något tillbaks på det sättet. Men man kan verkligen inte säga att jag lever på YouTube eller tjänar massa pengar på det, utan jag gör det mest för jag tycker det är kul och att det är en så viktig kanal för mig att knyta kontakt med er och hålla våran relation öppen. Här är någon som frågar om hur man ska göra en kickless, och då kan jag rekommendera att kolla på min how-to-serie. Då söker ni bara på Isak Udén how-to, så kommer ni få upp hur man gör massor av olika tricks. Hur lång tid har du spenderat på hangaren? Ja, det är ju en skatepark i Linköping. Jag har spenderat många, många timmar där, kört läger, byggt i hallen. Så säkert, 100 timmar. Jag vet inte exakt, men väldigt många timmar. Vad inspirerar dig att börja med kickbike? Det var jag inne på nyss där. Det var mina klasskompisar. Vilken är din favoritdricka har vi svarat på? Har du några syskon? Jag har en lillebror, Marvin Hudén. Han brukar vara med här på kanalen. Ni känner honom säkert bra. Vem är din bästa vän? Det är också en bra fråga. Jag skulle säga att det är min familj. Alla min familj är mina närmsta vänner. Det är min sambo, min flickvän, min bror, min mamma, pappa, mormor, farmor, morfar. Alla de står mig väldigt nära. Så familjen är delad första plats på bästa vänlistan. Vad är det tjusigaste tricket du har gjort? Oj, kanske en dubbel bakåtvolt. Det tyckte jag var riktigt tjusigt. Fortsätter vi ner här. Vad är din favoritsport utom kickbike? Då skulle jag säga BMX. Skulle jag få byta sport skulle jag gå över till BMX. Jag tycker det är så galet coolt. Älskar att kolla på BMX. Men sen är det så himla svårt, så tyvärr har jag inte utvecklat så jättemycket där. Ja, här kom nästa fråga också. Kan du köra BMX i 10 veckor och se hur bra det har blivit? Kommentera där nere om ni vill se mig lägga 10 veckor och köra BMX varje dag och se hur bra jag blir. Det skulle faktiskt vara kul att testa. Jag körde en vecka för länge sedan och då utvecklades jag jättemycket.
Så kommentera om ni vill se en Isak Udén 10 weeks on BMX progression video. Comment down below. När lärde du tail whip? Ja, efter ungefär 5 månader kanske när jag hade kört kickbike. Kan du åka typ till Sälen till vintern och åka skidor och snowboard? Ja, det skulle faktiskt vara riktigt kul. Och kanske lite snowscoot också. Så kommentera om ni vill att jag ska dra till Sälen eller Åre i vinter. Köra massa feta tricks där och bara hänga. Det skulle vara riktigt kul. Kan du framåtvolt på kick? Det kan jag. Jag kan göra både fast plant frontflip och vanlig frontflip. Och jag har även gjort lite andra svåra kombinationer i själva frontflippen. Som ni kommer få se bland mina sjukaste trick. Så det kommer nästa vecka. Så prenumerera och gör er redo för en sjuk video. Vad är det roligaste tricket du har gjort? Jag skulle nog säga att det var när jag lärde mig backflip. För det har varit ett sånt drömtrick innan jag kunde det. Hur lång tid tar det att lära sig tail whip? Det beror på helt och hållet vad man har för förutsättningar. Vissa kan klara det på en dag, vissa kan det ta 2 år för. Så det beror på hur hårt man tränar. Hur är du så bra? Snälla svara. Jag har tränat varje dag, jag har tränat galet många timmar. Jag har rest mig upp när jag har ramlat. Det har tagit mig dit jag är idag. Så gör ni likadant kommer ni också bli riktigt duktiga. Hur lång tid tog du att bygga din egna park? Jag började bygga parken när jag var 11 år ungefär. Sen har jag hållit på och gjort några saker i taget. Men skulle man slå ihop all tid som jag byggt, alltså räkna alla timmar, så blir det nog nästan ett, ja, om man skulle bygga varje dag i ett halvår, så mycket tid har jag nog lagt ner på hallen. Kan vara mer, kan vara mindre, men ungefär något sånt. Så riktigt många timmar har jag lagt där. Här har vi en fråga också. Hur lång är du? Jag är 1 meter och 83 centimeter lång. Så inte jättelång, inte jättekort, men lite mitt emellan där. Så det är en bra längd skulle jag säga. Vem tror du är Sveriges bästa på kickbike? Ja, det är så svårt att svara på eftersom alla är bra på så många olika saker. Men ska man gå enligt tävling så är jag just nu fortfarande Sveriges bästa åkare. Jag lyckades vinna det nordiska, eller inte vinna, men jag lyckades bli bästa svensk på det nordiska mästerskapet förra året. Så just nu enligt tävling så är det jag, men det kommer säkert vara någon annan som vinner i år. Så vi får se, det är riktigt spännande. Alla utvecklas så galet snabbt och det är grymt kul att se. Många frågar om jag har tjej och det har jag förklarat att jag har nu. Hur högt kan du hoppa med din kick? Jag tror mitt rekord är 95 cm på planmark. Det är det högsta jag har hoppat. Vilken är din värsta skada? Min värsta skada det var när jag stukade foten. Jag skulle göra en bakåtvolt i talangrampen. Lyckades trampa snett och stuka foten. Jag kände av det i ungefär 2 år. Det var inte alls kul kan jag säga. Nu är det faktiskt helt bra så det känns jätteskönt. Var bor du? Jag bor i Norrköping. Jag tänker inte säga min adress men jag bor ganska centralt i Norrköping. Men jag är nästan aldrig där för jag jobbar och åker runt hela tiden. Hur vågar du göra backflip? Det var en lång process innan jag vågade göra det. Jag hade ju kört i flera år innan jag ens vågade testat. Men jag har tagit det lugnt. Jag började träna i skumgummipool, sen på madrass och sen på trä. Och sen repeterat det om och om igen tills jag varit riktigt säker. Och idag så ja, känns det inget läskigt längre för jag har gjort det så många gånger. Men det är ett bra tips. Börja i skumgrop, sen madrass och ta det lugnt så ni inte skadar er. Vem är din idol? Min största idol skulle jag nog säga är Andreas Lindqvist. Han har varit världsmästare i BMX. Han jobbar också här i Sverige mycket med ungdomar och rörelse. Så han inspirerar mig mycket och ja, mitt mål är väl att bli som honom. Han är en riktigt stor förebild för mig. Hur gammal var du när du fick din första kick? Jag var 11 år gammal. Är kickbike det bästa du vet? Ja, det skulle jag säga att det är. Men sen om det blir för mycket, om man bara håller på med det man tycker är kul så kan det nästan bli tråkigt. Så jag älskar kickbike, det är jättekul, men det får inte bli för mycket. Man måste ha lite variation också så att man verkligen uppskattar det. Åker du bil? Det gör jag. Jag åker runt i Isak Udén-bilen. Det var ett galet kul samarbete som jag gjort med Monkids. De har fått designa min bil och den var så galet snygg. Har ni inte sett den, bläddra ner på kanalen så ser ni videon när jag hämtar den. Sjukaste bilen någonsin. Kommentera vad ni tycker om den där nere.
Kan du bakåtvolt på mark? Jag har kunnat det. Jag har inte testat nu på jättelänge. Men förut kunde jag det utan kickbike. Men jag vet inte om jag kan det längre faktiskt. Jag har inte hoppat studsmatta eller gjort så mycket volt de sista åren. När är ditt nästa läger? Det är mina sommarläger. Så anmäl dig till dem nu direkt på isakudén.se. Så hoppas jag att vi ses där. Eller så kan jag anmäla er till mitt nästa daycamp som är den 4 juni. Då är ni varmt välkomna till min park. Hoppas vi ses där. Går vi vidare. Vad är det farligaste du har gjort? Kanske när jag hoppade över eld, då kunde jag brunnit upp. Vilken är din favoritfärg och mat? Min favoritfärg, det är vit. Jag älskar vita tröjor. Riktigt klint. Och mat har jag redan sagt. Carbonara vart det där. Ska vi se om jag hittar några fler roliga frågor. Så länge kan ni skriva lite kommentarer där nere och lämna lite kärlek. Medan jag letar här efter någon som är bra som vi inte har svarat på. Så kommentera där nere. Här har vi en fråga. När kan man vara i din egna skatehall? Just nu kan man bara vara där när jag har läger. För då, eller om man vill boka en privatlektion. Man får alltså boka en tid för att komma dit. Men målet är nu under hösten och kanske öppet en dag i veckan så ni kan komma och träffa mig och köra med mig där. Så kommentera om jag ska öppet min hall en dag i veckan där nere. Vilka märken är du sponsrad av? Just nu är jag sponsrad av Jewbrains och Monkids Tonår. Så de jobbar jag med i år, så jag är riktigt, riktigt glad över att få jobba med dem. Här har vi en som har skrivit oskulden, frågetecken. Jag svarar bara, 5 år har jag haft flickvän. Hur många kickbikes har du haft? Jag har säkert haft 20-30 stycken. Bara ute i min hall har jag säkert en 10 kickbikes. Så jag har riktigt, riktigt många. Och det är många som frågar om bästa tricket. Och som sagt, det kommer komma en edit där jag visar mina sjukaste trick. Hur har du tänkt dig din framtid? Ska du fortsätta tills du dör? Det här är faktiskt en riktigt bra fråga. Mitt mål är ju att fortsätta köra kickbike så länge jag tycker det är kul. Och så länge jag tycker det är kul kommer jag fortsätta. Den dagen jag känner att det känns tråkigt, då kommer jag inte köra mer. Men mitt mål är väl att köra så mycket som möjligt. Och försöka bygga upp så att jag kan klara mig ekonomiskt i framtiden. Och sen så skulle jag vilja fortsätta köra kickbike bara för det är kul. Ha min egen park, bara rulla runt. Så målet är att köra hela livet. Så jag hoppas verkligen på att kunna göra det. Ska vi se. Ja, det blev ju en riktigt, riktigt kul sista fråga här som vi avslutar videon med. Har du haft sex? Och jag svarar så här på den frågan: ja. Så stort tack för att ni har kollat idag. Det betyder riktigt mycket att ni stöttar mig och att ni följer mig. Och jag hoppas verkligen vi ses i sommar. Jag kommer göra en Sverige-turné. Jag kommer åka landet runt från Lund till Luleå. Jag hoppas på att träffa er där och jag hoppas på att se er på något av mina läger nu i sommar. Ni är alla varmt välkomna oavsett nivå eller skicklighet. Det viktigaste är att man kan ha kul på sin kickbike och att man vill lära sig mer. Så ni är verkligen bäst. Glöm inte det. Tumma upp videon nu. Prenumerera. Lämna lite roliga kommentarer och skriv om ni vill ha fler TikTok Q&As eller om jag ska göra en till Q&A här på YouTube. Men det var allt för idag. Puss och kram på er. Ni är bäst. Tja då!